stora tid! Vad är det som händer här? Det är första gången du hanterar en uppstickare. Oroa dig inte. Följ bara proceduren. Okej. Vad gör du? Han rånar inte oss. Vi är banken. Det är vårt jobb att råna honom. Visst. Okej. Släpp lånet i påsen! Snälla, jag har barn! Bra att veta. Vi kommer att ta dem med. Ja. Det var en snygg klocka. Nej, snälla. Det tillhörde min farfar. Testa mig inte. Jag sänker en kredit så lågt att du inte ens får lån på biblioteket. Det är tönt! Ja, jag har i alla fall kvar min färdighet. Nej, vi tar den också. Dina myxor, lägg dem i påsen. Jag känner mig smutsigare när jag råtta i poliskåren som en familj inom maffian och lämnade bevis till skurkarna. Du menar en råtta som är en råtta? Ja, det var tydligare. Pojkar, jag är mycket besviken på er. Ni glömde lura på honom med korttidslån med 100% ränta. Vidrigt. Detta är oacceptabelt. Vad är problemet här? Detta stället är en skandal. Alla moder natursvarelser förtjänar att vara fria. Spring, mina åttabetavänner. Gå, du är fri. De här små vännerna kanske är mer tacksamma. Jaha, jag hoppas det var värt det. Ja, för nu är de fria. Kanske, men de kostar 100 000. Har ni fri retur? Ja, ta med dem till affären och få pengarna tillbaka. Tur jag inte betalade direkt. Servidos pizza, välkommen. Ja, en pepperoni på väg. Är du säker på att det är rätt adress? God eftermiddag, jag är på väg. Kan du hålla upp handen, tack? Visst, Darwin, sträck upp handen så hon ser oss. Nej, andra handen, den som håller pizzan. Tack, jag är pilot men jag hatar flygplansmat. Vänta, hur blir det med pengarna? Jag släppte ner dem. Var? Någonstans utanför Kalmar. Klart slut. Så det visar sig att arbetsuniform är som en vuxen version av att ha en lapp på ryggen när det står sparka mig. Ja, jag tror det skulle stå något elakare än så. Släpp in oss! Kom igen, öppna dörren! Du, vad är det för dag? Fredag 24 november. Black Friday, ren! Oj, vårt motto, soldat! Här för att tjäna, sir! Okej, det var en full tank med bensin. Någonting annat här? Ja, jag skulle vilja ha nycklarna till toaletten, tack. Om ingen svarar, lägg på ett säkert ställe. Gå runt huset, upp för stegen, över taket, in genom fönstret och lämna paketet. Kan du skriva på, tack? Visst, okej. Okay. Är du säker på att du inte drar det här för långt? På hemsidan står det att när man klickar behöver man inte lyfta ett finger igen. Öppna nu lådan och ta fram nagelsaxen. Jag lyfter inte en tå heller. Ja! Men hur? Ja! Det här var inte så svårt. Nej, robotarna gör allt arbete. Exakt, det är därför ni inte behövs längre. Gillar du den här videon? Varför inte klicka på spelkortet för att spela gratis spel från denna serien och mycket mer på Cartoon Networks hemsida.